Hallå på er! Det är bäst att komma i bältet så det inte är någon som klagar på det. Fan, här är ingen bält i den här. Fan, vad fan är bältet? Där, så. Bäst att ta på dig så inte någon del ledsen liksom. Så, där är ni. Jo, jag tänkte på dig. Jag ser att väldigt många som skriver och tycker till och är förbannade och sånt här är väldigt arga på muslimer. Då vill jag bara rätta till en sak och förklara för dig. Alla de ungdomar som uttrycker sig och som beter sig illa och knullar din mamma, walla jag ska döda dig och walla jag ska detta landet är haram och så vidare. Det där, mina vänner, det där är inga muslimer, så ni vet om det. De kallar sig muslimer för att det är deras så kallade stöd som de har. För det här är väldigt svaga människor som är tvungen till att stötta sig på någonting som gör det okej för dem att bete sig som idioter. Men voila, jag lovar dig, det finns ingen muslim i hela världen som är en troende muslim som beter sig på detta viset. Och det de sysslar med, och det IS sysslar med, eller ISIS eller Daesh, det har inte heller med islam att göra. Så är det någon som säger, ja men nu snackar du skit som fan, för titta där står man ska döda och så vidare. Vänta lite. För det första har du aldrig läst Koranen, utan du uttalar dig utifrån någonting som du har sett någon fake media eller någon annan dåre berätta för dig. Så jämför vi då Bibeln och Koranen. Och så tittar vi på Gamla testamentet i jämförelsen med Koranen. I delar utav Koranen, delar utav i Bibeln, så är det exakt likadant. Du ska inga andra gudar ha jämte mig, och det är ja, och så vidare. Jag kan inte allt, jag kommer inte på det. Men det där är inte så stor skillnad. Därför kristendomen har också burit sig förbannat illa åt en gång i tiden. Men så fick man Nya testamentet. Vi fick muslimer som var moderna och som levde och lever efter sin tro. Och titta så väldigt många präster eller imamer som går ut och pratar om för ungdomar framförallt då att om du tror att du är häftig för att ha pengar eller säljer knark och skjuter och har ett vapen och så vidare, du är en tönt. Det där har inte Allah eller Gud, kalla det vad du vill, sagt till dig att du ska göra. Det där är inte okej. Det där visar inte på kärlek till din tro och så vidare. Så, i alla fall, vad jag vill ha sagt med detta, innan du dömer, döm inte religionen i sig, för religionen är fin. Det är tolkningen utav den, och tolkningen är bara massa dårar som gör. Om du frågar mig efter religionen, så jag är ateist, ja, jag tror väl på något, men om man kallar det Gud, det jag tror på, jag vet inte vad jag tror på ens en gång, men hur som helst. De som tror, om som är djupt religiösa och som vänder sig mot eller vänder sig till Gud, det är en sak mellan Gud och han eller hon, den personen. Det är ingenting som de delar med sig utav till allt och alla. Och därför är det jätteviktigt att alla de som nu är djupt religiösa troende, oavsett om det är muslimer, det är buddhister eller det är judar, som, vad fan heter nu det, tror jag. Det är någonting jag kan inte allt där. Men det är viktigt att de går ut tillsammans och förklarar att våran tro på Gud är ingenting som har med terrorism att göra eller hat jämt mot de andra människor och så vidare. Och det här är väldigt viktigt att de människorna gör det. För annars kommer en massa dårar och inte bara förtala, utan de kommer
och hata en massa på människor som då är antingen muslimer eller vad det nu månde vara. Och så har vi ett fullt konstigt krig mellan, eller hat mellan människor som egentligen inte förstår sig på någonting. Förstår du hur jag menar? Så detta är det man ska ha med sig, och det är detta man ska förstå om man nu ska överhuvudtaget blanda sig i en diskussion som har med religion att göra. Ja, så hoppas jag att du har förstått lite bättre och att du har en fantastisk bra dag. As usual så är jag ju alltid på väg, va? Så att ibland är det skönt att bara... Men idag är det också en del. Sköt om er, ha det bäst.